Att få uppleva livet i naturen är ett sätt att förstå våra egna liv. Ett sätt att relatera till förgängligheten. Allt känns på riktigt. Det vackra i att få leva och dö, det ger livet mening. Förståelsen för världen. Delar vi alla de här känslorna så blir vi på riktigt engagerade och berörda. En bro mellan hjärna och hjärta.